I vintras hörde klockhandlaren Luxury Watches av sig till oss på Ecotime. De hade några helt unika klockor inne och undrade om vi ville fotografera dem innan de levererades till sina nya ägare. Det franska företaget Comex grundades 1961 och var specialiserade på olika typer av uppdrag inom djuphavsdykning. I början av 1970-talet inleddes ett samarbete mellan Comex och Rolex på initiativ av företagets grundare Henri Germain Delot och Rolex dåvarande vd André Heiniger. Samarbetet hade i huvudsak två syften. Dels var det en möjlighet för Comex att förse sin personal med klockor som matchade behoven av dykarur. Och dels var det en möjlighet för Rolex att på ett professionellt sätt få möjlighet att produktutveckla ute i fält. I korthet försågs Comex-dykarna med Rolex-klockor av modellerna Submariner och Seedweller. Detta i utbyte mot att Comex försåg Rolex med data om hur klockorna betedde sig nere i djuphavet. Data som var nödvändig för Rolex produktutveckling. För att skilja ut Comex-klockorna från de vanliga versionerna placerades Comex-logotypen på urtavlan. De fick också en egen gravyr på boettlocket. Samarbetet mellan Rolex och Comex varade i olika former ända in på 2000-talet och även om de producerade antalet klockorna minskade med tiden så levererade Rolex klockor åt Comex i nära 40 års tid. Hos samlare har modellerna med Comex-tavla länge varit högt värderade och de senaste årens generella prisökningar på vintage Rolex har självklart gett prisbilden en rejäl skjuts uppåt. Rolex-klockor med Comex-loggan på tavlan går numera för 7-siffriga belopp. Men det handlar inte alltid om vintage-djur. Vi har fått möjlighet att kolla närmare på två av de allra sista som levererades till Comex i slutet av 90-talet. Klockhandlaren Luxury Watches i Stockholm har lyckats komma över några av de åtråvärda klockorna. Och även om de omgående hittat i nya samlarhem fanns de under en kort period i butiken. Det är inte ofta som det dyker upp en chans att på ett och samma ställe kunna fotografera inte bara en utan två Rolex Seedweller med Comex-tavla. Klockorna vi tittat närmare på har referens 16600 och levererades 1997. De här två klockorna är alltså bland de absolut sista som lämnade Rolex med Comex-logotyp på tavlan. Och även om de är relativt nya så har de något av den där nostalgiska magin som kännetecknar det absolut sista. Rolex slutade tillverka Seedweller referens 16600 2009 och Comex grundare Henri Germain Delot gick bort 2012. Just de klockor som vi har fått titta närmare på representerar inte bara en svunnen tid. De representerar också slutet för det legendariska samarbetet mellan Rolex och Comex.